Cecilia Farr heter jag. Jag är 26 år och bor i Göteborg. Jag var här förra året och hade jätteroligt och kunde inte låta bli att komma hit igen. Förra året fastnade jag för parahandboll och har börjat med det. Jag har egentligen inte tid för att fastna för en till sport, men nu verkar det som att jag kanske har det ändå. Det verkar som att det blir lite rugby, åtminstone någon gång då och då. Jag ska dit imorgon så får vi se vad det blir av det.